Det första vi ska göra när vi tittar på Dreamweaver är att starta upp programmet. Jag kommer att använda mig här utav Dreamweaver CS3. Det första som man möts av när man startar Dreamweaver är den här bilden. Jag kan här välja mellan att öppna tidigare dokument. Alla dokument som jag tidigare har arbetat med kommer att ligga i den här lilla delen av fönstret här. Jag kan skapa mig nya dokument av massvis med olika typer, eller jag kan välja någon tidigare färdig mall av något slag som jag kan välja härifrån. Utav de nya dokumenttyperna man kan skapa så ser vi att vi kan skapa nya HTML-dokument. Observera att det även inkluderar XHTML-dokument. Nya Cold Fusion, POP, ASP och så vidare. Jag väljer att skapa ett nytt HTML-dokument. Det som jag möts av nu är huvudfönstret i Dreamweaver. Det ser ut på det här sättet. Jag noterar att till höger i bilden är det olika paneler. Jag noterar att jag, precis som vilket Windows-program som helst, har olika menyer längst upp. Jag har paneler även här. Jag kan alltid öppna och stänga dessa paneler genom att klicka på bocken bredvid dem. Jag kan ta bort insertpanelen eller ta fram insertpanelen. Jag kan ta bort stylesheets-panelen eller ta fram stylesheets-panelen. Om man vill ändra något som gäller inställningarna i Dreamweaver så gör man detta under Edit och Preferences. Här ser vi allt som vi kan ändra på i Dreamweaver och det är ganska många saker. Om vi till exempel inte vill mötas av välkomstskärmen kan vi klicka bort den där. Jag gillar välkomstskärmen så jag tar fram den igen. Vi kan välja olika validatorer när vi inte har skrivit någon doctype i våra dokument. Vilken typ av dokument vill vi då att den ska vara? Jag vill att det ska vara en XHTML 1.0 transitional. Vi kan ändra, som ni ser i menyn här till vänster, väldigt många olika saker. Det mesta stämmer bra från början så jag känner mig nöjd och trycker på OK. Som jag sa tidigare så har vi i Dreamweaver tre stycken olika lägen. De tre olika lägena heter Design, Split och Code. I designläge är allting jag ser ett stort designfönster. I codeläge får jag upp källkoden för dokumentet och i Split View ser jag både koden och designen. Jag föredrar just nu att använda designläget. Till höger i bild här borta har vi massvis med olika paneler. Vilka paneler som ska vara synliga kan vi ändra under menyn Window. Under Windows-menyn så hittar vi alla olika former av paneler som vi kan slå på och stänga av. Panelen längst upp här, Insert-panelen, kan vi ta bort genom att klicka bort Insert. Vi kan ta bort Properties-panelen längst ner i bild. Vi kan ta bort alla paneler vi vill eller lägga till nya paneler. Jag vill ta tillbaka Insert-panelen. Jag vill även ta tillbaka Properties-panelen. Ett vanligt fel i början är att man råkar snubbla lite grann på tangenterna. Låt oss säga att vi snubblar på tangenten F4. Plötsligt försvinner alla menyer. Det vi kan under Windows titta på då är att tangenten F4 tänder och släcker alla paneler. Om vi vill arbeta i fullskärmsläge så är F4 en bra knapp att trycka på. Så här ser alltså arbetsytan ut. Vi noterar att vi har i vanlig ordning rullgardinsmenyer. Dessa rullgardinsmenyer byggs på med funktionalitet allt eftersom versionsnumren ökar. Vi kan importera mängder av olika dokument. Vi kan exportera våra dokument i olika modeller. Vi kan provtitta hur en webbsida ser ut i de olika webbläsarna vi har installerade. Standardalternativet är att trycka på F12-tangenten och då öppnas webbsidan i den webbläsare som du har installerat som din förvalda webbläsare.
Vi kan validera sidorna. Vi kan göra det mesta i dessa menyer. Menyerna är för övrigt uppbyggda på ett ganska så naturligt sätt. Är man van vid att arbeta med Windows-program så kommer man även att känna sig relativt van i dessa menyer. Vi har menyval för olika sätt att titta på sidan. Vi kan exempelvis slå på rutnät eller stänga av rutnät. Vi kan lägga in olika typer av objekt på vår sida under Insert-menyn. Vi kan modifiera olika objekt under Modify-menyn. Vi kan modifiera texter. Vi kan under Command-menyn skapa en del annorlunda saker. Om man till exempel har öppnat ett HTML-dokument som har blivit genererat ifrån Microsoft Word, så finns det en bra knapp som heter Clean Up Word HTML, i och med att Word skapar en del icke-standardiserad kod. Vi kan på enkla sätt skapa webbfotoalbum och sånt vidare. Site-menyn använder man för att hantera och skapa och ta bort sina olika sajter. Mer om det senare. Window-menyn har vi redan pratat om. Under Window-menyn så får vi reda på vilka paneler och sånt här som vi vill tända och släcka. Precis som alla andra produkter i Creative Suite-sviten är Dreamweaver även riktigt bra under hjälpkapitlet. Under hjälp så kan vi snabbt alltid få hjälp med hjälp av att trycka på F1. Det finns dessutom under den här menyn massvis med olika walkthroughs och liknande som vi kan använda oss av för att lära oss hur man gör olika moment i Dreamweaver. Så där. Det där var en liten snabb promenad genom Dreamweaver. Nu märker jag förresten att jag har glömt den viktigaste panelen nästan. Längst ner på sidan har vi en panel som heter Properties. Under Properties-panelen kan jag ändra format på olika texter jag har skrivit. Jag kan snabbt ändra fonter, stilar och så vidare. En annan bra knapp att ha här är Page Properties-knappen. Page Properties-knappen kan jag använda för att ställa saker som ska gälla för hela sidan. Om jag till exempel vill ändra defaultfonten på en hel webbsida, så anger jag vilken font jag vill använda mig av. Storleken lika så, 14 stycken pixlar hög. Färg på texter, låt oss säga grön. Och bakgrundsfärgen rosa. Det lär skära sig alldeles tillräckligt bra. Vi kan under Page Properties-menyn ställa allting som vi vill ska gälla för hela sidan. Färger på länkar kan vi ställa här. Vi kan ställa typsnitt på rubriker och så vidare och så vidare. En kul detalj vi kan använda oss av är en så kallad tracing image. En tracing image är en bild du kan använda. Den här bilden är en bild av hur du vill att din webbsida ska se ut. Exempelvis kan din tracing image vara en handritad skiss som du har digitalfotograferat eller på något annat sätt fått i digital form. Du kan under tracing image lägga den här skissbilden du har gjort som en halvtransparent bakgrund för att utifrån den här skissen lättare kunna få en färdig hemsida. Så, det där var allt jag hade tänkt att visa er angående gränssnittet. Mer kommer.